Frågan är hur det ser ut i servertrappan, det vet vi inte. Fick Jäger? Shit. Kan du dra den där servertrappan? Nej, han tog mig inte. C4. Fick han som nice. Tappade då. Jag springer förbi till servertrappan här, okej? Okay? Mm, mm. Här, luftar, luftar, luftar. Holy fuck. Åh, fitt! Han fick mig i luften, det fucking killsade. Ja, han är i trappan. Han är i luckan nu. Och en är vid garaget. Han är kvar vid luckan. Han springer iväg nu när han är vid luckan. Åh, oh, nice! Så... En är vid... här på ping. Han är typ vid rotationshålet nu. Håller du ovanför? Ja, jag håller och kollar hela tiden. En är typ vid rotationshålet. Ja. En är in i valvet, så ni har bara en vid er. Det är inga C4. Han är vid dörren vid server. Åh oh, nej. Åh, legend. Dörren vid server och en. Och en. Ja, jag gör det. One friendly operator remaining. Dörren vid server kommer en till. Nice. Bara håll, bara avvakta. Men om du hör dem. Han är typ under dig. Han är på dig fjusen, han är på dig fjusen. Men jag ser på henne. Nej men skämtar du? Hon släppte jag tror jag, eller något. Jaså? Men kolla här vad hon gör nu. Ser du? Oj! Hon rörde på sig. På R. Man kan få valt upp, eller? Okej, okay. Så skiktar to hardware. One op four remaining. Oh my god. Mission successful. Är man som en kock eller? Jag tror nästan alla i lag. Fan, missa. Titta, man kan smitta upp då. Hålla, hålla nu, minns jag spränger upp. Ah, det fan är ett patch. Nej, håll i, håll i, håll i. Jag har sprängt från kitchen och baden. Jag går stå och pikar vid flash. Alla är på väggen. Du kan nu ta upp väggen nu, Marcus. Nej. Jag fick en ekodrona. Kan du hålla här? Håll där också. Ah, men fan, fick här. Du en också, Oxy? Den andra kan du få upp. Alla är på objektet! Jag öppnar, frysen. Bandit är död. Jag ska springa för clashen. Clash är skadad som fan. Åh, clash är jätteskadad, Fick jag ner, Åh, snyggt.
Jäger är också till vänster om fönstret, Helen. Han var till vänster där i alla fall. Ett utanför frysen. Uppskande. Han pickar fönstret, nej okay, han gick ut från fönstret. Han är kvar i fönstret, pickar dörren. Han går fram och tillbaka mellan fönstret och dörren. Han springer ut. Push in nu Helen. Okej, okay, han är på det. Han pickar fönstret. Fönstret Helen, höger. Var fönstret? Här. Fönstret där. Oh shit, där var han! What the fuck? Jag fattar inte den kalen alltså. Det finns jävligt många fönster. Jag ser ni båda springer och tittar på här. Jag bara, vad fan gör ni? Ja, bakom de hela hyllorna. What the fuck? Op 4, last operator standing. Down to 15 seconds. Op 4 eliminated. Mission successful. Och ingen i den gången, så jag kommer pusha in här. Jo, kavera under till, Jag ska göra två kap kanske. Låtsas pusha vidare, Helen. Låtsas visa pusha vidare. Fjusen ligger där vid trappan vid dörren. Ja, kommer jag skjuta en om. Någon kom. Du är död. Ja, Helen. Bra beta. Åh, oh, shit. Där sitter en vid dörren, Helen. Det är ju det objektet långt fram. Fönster eller höger? Jag har säkert satt han på, men jag vet inte, det var dumt. Nu har ingress is. Skojar de med mig? Ja, oh, han är uppe igen. Ja, oh, ja. 50 sek. Upp på kappas, någonsin jag gud. Så Jock är på B. Ja. Han plantar på B nu. Skydda honom. Planta på B igen. Kommer någon i korridoren? Sista i sydöst. Snyggt, Helen. Han har inte ens planta. Han har bröt det hela team. Så. Ja, men det... Det stressar ju musarna laget. Jag hoppar bara rätt in här uppe. Det kan inte vara någon här uppe, eller? Wow! Det var det. Då hoppar jag också bara in. Jesus Christ. Jag droppar skylight nu där han är inne, så måste jag se. Jag går ner i röd också. Nu drönar jag där inne. Drone is ready to go. Det var lite roligt faktiskt. Det kan inte vara någon här, så slå han upp fönstret framför mig. Jag är inne i reading nu. Jag håller röd trapp, så öppna luckan, Helen. Så får du hålla vit, Robban. Tack. Something AMP grenade.
Claymore det blir. Någon får hålla röd trapp nu, så kan jag fjusa. Mm, jag håller. Är du på röd trapp? Japp, japp. Vi har mitten trappan som är ett problem med. Ja, ja, men det får vara så lite. Kommer en röd nu? Nej, det är vit nu. Någon droppar någonstans. Är du död? 50 sek. Jag hör någon här inne. Nej! De har puls. Nej, okej. Okay. What? Han var random. Jag downade en på objektet. Jag har spottat sig in i helvete. Nej, en är downad på objektet. Så det är bara en som står där. Ja. Oh shit, han är direkt in till vänster stora dörren. Eller direkt till vänster igen. Droppa 20 sek Helen, 20 sek. Då byter du dem, ja. Du kan droppa luckan, droppa luckan. Man är ju där, eller? Nej. Ja, nej vi... Men vi är rakt fram nu. Där är jag. 15 seconds left. Yes. Fan, gott. Jag spelar. Så nu inte peppra ut den dörren direkt. Mhm. One friendly operator remaining. Nu där jag skulle gå in och flasha och döda alla. Vad är det? Tycker jag att nå? Jag hör det. Från mitt höger. Mm. Han pikar i dubbeldörren, garanterat. Han kan gå igenom roteringsfolk här. Mm, tror du det med. Ingen roteringshåll där i alla fall. Åh, Hedlund. Cheats, eller? Liksom. Åh, fy fan. Är ni halvway också? Med tre stycken uppe. Kommer att tappa dem. Och så lämnar han. Holy fuck! Bra, ja, du pjusar. Bra, bra, bra. Är ni, han är i trappan ute. Ja, utanför. Här är han, ja. Låter de upp dit. Du pjusar med här. Ja, sorry. Termite är där ute. Där ser han i marken fortfarande. Nu kan jag inte se han igen. QED, påminner mig att skriva till honom att han är en fucking pussy. Du är en pussy, Harry. Ja, men han lämnar direkt när han blir downad av oss. Vad är det? Fy fan vad äckligt. Jag kommer gå för B, jag tror. Ja, in och planta på B. Gå med honom, Tobbe. Gå lobby. Ja, ja, samma. Jag hinner inte nu, tror jag. Åh! En kommer till höger, vi. Åh.
Fan också, jägare är på andra andra bomben. Får ingenting. Upp och skjut! Upp och skjut sen! Skjut! En på ping i valvet. Och backa bak, fucking barbwire! Släng en drönare, släng en drönare om du kan. Jag har ingen. Nej, jag har ingen. Oh, han är där. Mm. Oh, snyggt! Jäger kvar, han är en träff. Mm, håll bara. Nej! Va? What the fuck? Han prejfar skiten ur mig! Alltså, han är lite fint i året. Alltså, fan vad sjukt! Alltså, du var lite bakom bilen. Dubbel barbar i mig, jag bara, oh shit! Du håller igång, va, Marcus? Ja, jag försöker. Jag åker med den. Tror jag det var. 2-5-1 borta. En är två då röda borta till hyllen. Han är sprang från. Han är nu här inne. Han är inne. Han går in. Marcus, han går in. Han gick ut. Hyllen kom. Nej, du. Ja, men slå på mig, Majskram. Det hjälper dig väldigt mycket. Jag blir arg. Sluta. Åh, var det från någonstans? Alltså, han står slå på mig, Majskram. Åh, ovanifrån. Okej. Okay. Han går upp. Det är sludge. Här är vi pingen någonstans. Bakom oss, Marcus. Oh, var det sledge du fick, eller? Mm. Han står fortfarande och försöker skjuta min majs. Han står... Han ligger ner på ping. Sköt han lite. Marcus nu. Han gick ut. Det är till om han kommer in. Han kommer byt då. Jag kan inte se det. Jag kollar fönstret nu om han kommer gå fönstret. Vi trapp. What? Ah, de pingkillar de var! Nej, du kan inte se det! Jag tror han sprang framför nu. Wow. Jävlar vad jag fick den här. Det är någon vid dig då. Ah shit, ja. Det är fan min. Ta honom. Jag siktade rakt på kacken och sen gick jag in. Stay behind me. The defeat is now. You must recover the monster. Down to one friendly. Oh my god.
Smarta mig! Gärna! Det var någon i södra trappan låter som... Det är nog precis utanför mig. I ett av korridoren. Peter får vi vänta. Nej, jag får... Fan, det är ju någon här nere. Två utanför mig. Snälla! En på toa, två på Peter. De är två stycken till höger. Skarp höger. Kommer ut den nu. Ah shit, han bara pika. Pik springer ut ur dörren hela tiden. Inte nu. Kommer nu, kommer mot dig. En till, en till, en till! Han springer ifrån. Bra. Vi tar den sista. Ingen aning. Jo, nej, han är väl, ja precis, han är väl stor utan. Titta mot dig. Åh! I fyra, tror jag. Femte du! Han är bara där. Shit. Nej. Åh, vad synd. Åh, synd. Jag glömde att smoken inte hade impact. Han shot jag på andra. Nej, jag har faktiskt inte det. Jävlar, det blir så. Jag har kunnat offra. Nej! Massa! Massa! Jag tänkte att den borde vara uppstängd redan. Du vet att du ska stänga upp väggen. Han fick en kill. Tror att vi har Kade i alla fall. Ah, sorry. Ah, what the fuck. Sen har du en i bathroom och en i bedroom. Två stycken i bedroom. Teamkillar han. Nu kommer han min trappa. En i bedroom. Bathroom nu. Bathroom nu. Var beredd på badrum och så. Nej. En inne på bomb och en i badrum. Han andra är här på pingen. Han är... Nej, båda på objekt nu. Båda på objekt nu. En planta på östra sidan. Du kan gå in i bedroom om du vill. Backa i bedroom, backa i bedroom. Han är vid rutan, han hoppar ut. Diffusa, diffusa! Så säger jag till om han hoppar in. Och kör på den, kör på den, kör på den, kör på den. Han kommer nu. Vad jävlar av shit. Bra döden. Bra döden. Åh, fy fan vad gött, Helen.